Jag kan inte minnas att det har varit så här blåsigt innan jag började vlogga. Är det bara jag eller har det blivit mycket värre sen jag började vlogga? Ändå. Fortsätter stå här för här är lite lä. Så det är väldigt skönt att stå här. Plus att det kanske inte blåser så mycket i micken heller. Jag har en lite rolig sak att berätta också. Eller rolig och rolig. Jag parkerar min cykel där borta, långt uppe vid vägen. Medan jag satt upp mina kameror som skulle ta timelapsar. Så jag hade satt upp den första. Och då välte cykeln med lampan på och allting. Och jag säger, jag orkar inte. Jag tänkte, skit i det här. Den får väl ligga där då. Det var bättre än att den ramlar igen. Under tiden jag sätter upp den, det är en minut kanske. Så kommer det två bilar så här, i ilfart efter varandra. Precis efter varandra. Och så här, kör in, tvärnitar där borta. Så springer ur och fram till min cykel. Vad fan ska de göra? Men de trodde det var någon som hade ramlat. De såg bara väskan och cykel. Och så sitter jag här. Och, ja, så det, jag vet. Men det tycker jag. Tack för att ni kom fram och kollade hur det var med mig. Men, så här, jag är okej. Okay. Men det är fint. Jag blir varm i hjärtat när människor gör bra saker. Välte igen. Okej, jag är fortfarande på väg till jobbet. Men det blåser så mycket och jag känner att det är morgonen. Jag vill dokumentera blåsten och så här, jag hinner inte riktigt filma mer nu. Men det känns som att idag är dagen när den, vem det nu är som bestämmer sånt, bestämmer att nu ska vi blåsa ner varenda jävla löv som är kvar. För nu är sommaren över, nu är det höst. Nu måste vi ha bort den gamla skiten. Så känns det. Jobbar några timmar. Okej, så jag är klar med jobbet för idag. Och nu åker jag egentligen bara på en liten skateboardtur. För att jag tycker att det är skönt. Det är skönt tycker jag att när man har jobbat och ska göra någonting annat då, innan man börjar göra det, att man liksom planar ut genom att göra någonting annat en liten stund. Den här blåsten alltså. Och idag gör jag någonting annat i form av att åka lite skateboard. Det blev en kort skateboardtur. Batteriet i kameran är rött. Två av tre röda på den här. Den i mitten är signal. Den ena är för kontrollen, den andra är på skateboarden. Så jag åker hem igen. Det blåser ändå för mycket! Jag är hemma igen. Och nu ska jag göra det som jag brukar göra. Det som jag gör allra bäst. Uppdrag åt Sofia. Det är egentligen inget spektakulärt, men ändå, det är något som måste göras. Så, jag har ett nytt batteri. Vänta. Så där. Det känns bättre. Det finns ingenting som är bättre än ett nytt batteri. En bättre känsla. Det finns nog hundra saker som är bättre än ett nytt batteri. Här är vårt sovrum. Och ärligt talat så är jag inte riktigt helt säker på hur vi har tänkt här när vi gjorde det här. Från början så var det vitt. Ni vet, Sofia hade sin vita period. Nu är det blått och det är samma som i mitt rum. Jag valde färg först, men hon kom till mig och så bara, Joakim, den där tapeten du har i ditt rum, den är väldigt fin. Det enda rummet jag valt tapet i. Tog inte mer än några månader för att hon hade ångrat sig och vill ha samma tapet som jag har. De här förresten. Trodde de skulle klinga mer än vad de gjorde. De här ljusen i hörnet, det var också min idé. Så jag har en del bra idéer ibland. Men i alla fall den här ramen som sitter där. Vet inte vems idé det var. Men det var ingen superidé. Jag fattar inte varför. Vi har en ram men ingenting i. Och så ramen är väl inte ens så fin egentligen, men vi kände för det då. Den här
Den ska egentligen se ut som den där gör. Det ska ha en sån där kupa på. Men den gjorde jag sönder. Eller den gick sönder när jag var i närheten. Så nu har Sofia bestämt att nu är det dags att få ordning här inne. För att så här kan vi inte ha det längre. Det här är Jacks lampa. Eller det är inte Jacks lampa utan det är ju allas lampa. Men vi har en tänd när vi läser bok för honom på kvällarna. Oftast är det jag. Eftersom Heidi har kommit in i en period. Hon vill inte att jag ska lägga henne. Sofia får göra det. Jag ligger här och läser bok för Jack. Jo, just det. Sofia har ju bestämt att det här ska röjas bort nu. Vet inte vad vi ska sätta upp istället. Men hon har säkert en plan. Och jag bara litar blint på henne. Såklart. Det är det man gör. Grejen med att vlogga med familj, det är att man aldrig riktigt kan räkna med att man kommer bli klar med det man börjar med. Men det är så det är. Och jag är okej med det. Så nu freestylar vi lite. Heidi? Vill du skruva ner en sak? Okej, då gör vi det. Hon vill så gärna ta min stol och klättra upp på den. Det här var nog del 1 av vår sovrumsmakeover. Vi får helt enkelt vänta nu och se vilka storslagna planer som Sofia har för det här rummet. Hör det? Jag är inte säker på ljuset där. Jag vet inte om det blir bra eller dåligt. Jag drar bort gardinerna lite. Och så här, det ser bra ut i min skärm. Men jag vet inte hur det ser ut riktigt. Men det blir intressant att se. Där ja, det är det. Vill ni förresten se hur jag filmade den när jag sprang ut? Det var inte svårt filmat, men det blev lite krångligt. För att hon var med. Och jag ville inte springa ut genom dörren när hon såg mig, för det kändes så taskigt. Vi är själva hemma. Här då.